Välkommen Nor. Tack, tack. Hur mår du? Jag mår bra, lite nervös. Vem har du tagit med dig? Min pappa. Hur mår pappa? Ja, han är jättenervös. Är du det? Jag pirrar i magen. Ja. Det ska ju göra det så här, ja, när man står med liksom scenen och juryn bakom sig. Vi kan ju ta hand om honom så han lugnar ner sig lite. Det är bra. Så att han inte smittar av sin nervositet. Okej, är du redo att kliva ut? Ja, det tror jag. Ja. Får du krama om pappa så kör vi sen. Lycka till. Kom igen nu. Lycka till. Hej! Hej. Vad heter du? Jag heter Nor de Moulin. Nor, hur gammal är du? Jag är 15 år. Berätta lite om dig själv, Nor. Jag kommer från Belgien, bor i Vänersborg. Håller på med musik varje dag eftersom jag går i musikklass. Mm-hmm. Hur kommer det sig att du, eller har du flyttat? Du kommer från Belgien? Ja. Bor i Sverige nu? Yes. Hur kommer det sig att du flyttade till Sverige? Jag bodde i Belgien tills jag var 13. Men jag flyttade eftersom min mamma inte kunde ta hand om mig längre. Hon hade alkoholproblem och anorexi. Jag bodde med min mamma i Belgien tills jag var 13. Och det var ju väldigt tungt på ens axlar att behöva ta hand om sin mamma. Det borde ju vara tvärtom. När det var som tyngst så var musiken allt. Jag kunde skriva mina egna låtar och det var det som hjälpte mig igenom allt, kan man säga. När Nord bodde hos sin mamma var vi inte medvetna om den situationen hon fick uppleva varje dag. Att ett barn ska ta hand om en av sina föräldrar och känna sig ansvarig. Inget barn borde gå igenom en sån sak. Hon behövde ju hjälp och det var ju därför vi flyttade, så att hon kunde få den hjälpen. Så det ledde till att jag fick flytta till Sverige, till min pappa och min bonusmamma och mina småsyskon. Och det var en stor ändring i mitt liv. Då är vi redo, va? Ja. Behöver du några tips om pappa? Nej, jag tror inte det. Min mamma och jag har en rätt så bra relation idag. Och hon är ju på bättringsvägen, har inte druckit på ett tag. Och ja, hon äter ju, så det är ju på bättringsvägen alltihop. Okej, men hur var det för dig att komma till Sverige? Det var ju skönt att kunna börja om och starta om på nytt och hålla på med musik. För det är det som har hjälpt mig igenom hela grejen. Jag förstår. Vad ska du framföra för oss idag? Jag ska sjunga och spela en egen låt som jag skrivit själv om just min mamma och den tuffa perioden. Du är redo? Yes. Okej, scenen är din. Tack. Tack. Tried to call you up last night and tell you what it's all about round here. Streetlights here burn very bright, 'cause everything is fed by lies round here. No, so I don't know if you notice, but I've been kind of broken. My heart's been sore, and I don't know if I showed it, but everything felt hopeless in my life. So tell me when I wake up from this bad dream. Tell me when I wake up, where has my mom been? I don't know where to go, where to find her. The alcohol took her body and mind, but it didn't take mine. No, no. So I don't know if you notice, but everything was broken, now I'm all right. Tell me when I wake up, I've had enough of this dream right here. These small town streets are driving me crazy. But I was broken, now I'm all right.
And I don't know if I told you, 'cause I was raised to keep quiet. Now I'm all right. Var du nervös då? Ja. Okej, okay. Jag märkte att du var nervös. Du är en lysande låtskrivare. Ja. Det är en skitbra låt. Tack. Det där är din talang sitter. Och när du kommer upp och sjunger, du har så mycket nerver och du stressar så mycket. Så vill du bara liksom nästan gå upp och stoppa det så här. Det är lugnt, du kan ta det lugnt. Sjung din låt från början till slut, precis som du har planerat. För det är en lysande låtskrivartalang. Tack. Det är kanonlåtar. Alltså, så extremt talangfull. Vilken fantastisk ung kvinna du är. Tack. Och skriver så vacker musik. Och även fast du verkade vara nervös, så herregud, det märkte inte jag. Tack så fint. Det betyder jättemycket. Mm. Det var in mitten av låg when you said, but I'm all right. I mean, it's like, it was so personal, so intimate, so intim, so personal. Oh. Jag älskar dig. Jag älskar din. Jag älskar din sång. Ah. Du är en tuff, stark tjej idag som klarar sig på egen hand. Och du skriver fantastiska låtar och du har en lysande framtid. Det är jag från Alexander Bard. Tack så mycket. Klocket. Ja, herregud. Det är självklart att du ska vidare. Det är ett ja ifrån mig också. Tack så mycket. Ja. Du är... as grym, as bra, fantastisk, underbar. Ja! Tack så mycket. Tack nu för att du kom hit och gav oss det här fantastiska ögonblicket. Ja. Tack själv. Tack så mycket. Fyra, ja, du är vidare. Tack för din låt. Tack för din låt. Berätta, hur kändes det där, Björn? Ja, det där var ju helt sjukt. Jag var ju jättenervös och det märkte de också, men jag är glad att jag gjorde det och det kändes helt otroligt bra. Det är precis som